Kristoffer! Ja. Kolla forward, kolla forward. Men lucka! Kom dit! Jättebra Mia! Kolla nu, nu! Kom igen nu gubbar! Bra Erik! Sätt den där ja, perfekt! Bra Erik! Kom igen! Lyft! Lyft lugget! Ja, ja. Det var tufft att ta i den. Det ser juniorn ut. Stäng gubbar! Stäng då, stäng! Oh,
Vi är redo med att spela en helt procent för att vi ska få fram riktiga tur. Bra jobb! Så är det! Kom upp! Vi låser igen! Nej! Det är någon som står där lika som förra!
Ja, mycket bra. Okej. Bra Kenny! Lägg Stoffe! Vänster Hugo! Kom igen, vi måste härifrån, gubbar! Vi kommer upp till Filip. Kom igen. Ja då! Nu! Ja, gå! Vänta! Men jag har mål, det är inte gult. Det är Pontus har mål. Pontus! Kom igen! Jag har en fråga.
kostar på lägen lite tidigare. Det sa sig det om kommissionen. Vänta tills spåren går. Det är två gånger. Man kan inte lägga en ut. Nej, men man måste se. Man måste skapa lägen. Kommer det här, ja! Vart har det här? Hello!
Thank you.
Nicka!
Borte! Isak! Axel! Axel! Ja, mycket bra! Marcus! Marcus! Kom igen! Kom igen! Håll!
Jobba här! Jobba med dig! Lugna. Ja, jättebra! Mycket bra, enkelt. Ja. Kom igen!
går. Bra du. Jättebra du. Isak. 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 Jag finns upp!